Uppgift 3437. Där har vi en aria framför oss. Där det frågas efter den högra integrationsgränsen. Ja. Jag ställer upp integralen som är då från 0 till den här obekanta gränsen a. Och funktionen såg ut 3 gånger e uppe till minus 0,8x dx. Jag antidereverar, plockar fram primitiva funktionen. Och då blir det ju så att jag måste dela med minus 0,8 eftersom det är faktorn framför x. Sen ska vi integrera från 0 till a. Stoppar in a. Då blir termen på det viset och så minus och så stoppar vi in uppe till 0 där. Då kommer vi ihåg att e uppe till 0 betyder 1. Så här står det minus 3 delat med minus 0,8. Den här termen blir ju positiv. 3 delat med 0,8. Och jag skriver om det här lika med. Jag sätter då den först istället eftersom den hade ett positivt värde. Då står det 3 delat med 0,8. Medan den här, det här minustecknet gör ju att den här termen blir negativ. Minus 3 är uppe till minus 0,8a delat med 0,8. Givet i uppgiften är att det där ska ha värde 3,5. Arean skulle vara 3,5. Vi har den där ekvationen. Eftersom det är samma nämnare så ställer jag det på gemensamt bråkstreck i nästa led. Så multiplicerar jag upp 0,8 där gånger med 0,8 på båda sidorna och 3,5 gånger 0,8 blir 2,8. Fortsätter lösa den där. Jag ser till att få den här ensam. Här har jag helt enkelt tänkt mig att den tar jag och adderar med så att den hoppar dit och sen minskar jag med 2,8 på båda sidorna och 3 minus 2,8 blir 0,8. Ekvationen ser då ut så här. Vad gör vi sen? Jo, jag vill dividera bort trean så att jag har e upphöjt till den här potensen ensam på vänster sida. Och då kan vi utifrån potens eller förlåt, reglerna för logaritmer tänka att den här exponenten e upphöjt till den där. Antingen så tänker jag så att e upphöjt till den där är lika med. Och så skriver jag om den här också med e som bas. Och då blir det e upphöjt till ln 0,2 delat med 3. Eller så tänker jag bara direkt utifrån reglerna för naturliga logaritmer. Den här exponenten måste ju vara ln 0,2 delat med 3. Jag kommer fram till det här på något sätt. Och sen är det a vi är ute efter och då måste jag dividera med minus 0,8. Och utför jag den här beräkningen så får jag att e är lika med 3,39.